Ja. Många av er som tittar på de här videorna går i skola. Och i skolan, om det är på SFI eller kanske grundsvenska, då måste man skriva sammanfattningar. Man måste skriva sammanfattningar. Så, hur skriver man en sammanfattning? Ja, först behöver vi en text. Vi behöver en text. Så, Erik går från jobbet. Det regnar och blåser. Han har glömt sitt paraply, så han går snabbt. Du vet, inget paraply, det regnar. Ja, han går snabbt. Vid en kiosk stannar han och köper en tidning. Regnet gör att kläderna är genomblöta. Så han är blöt, hela han. Blöt genom kläderna. Alltså genomblöta. Det plaskar när han går i vattenpölarna. En vattenpöl, det är vatten och så går han. Plask låter det. Det plaskar när han går i vattenpölarna. Imorgon ska jag inte glömma paraplyet, tänker han. När han kommer till sitt hus är dörren låst. Han har glömt nycklarna på jobbet. Han har glömt nycklarna på jobbet. Långsamt går han tillbaka. Så, vi har en text här. Erik som går från jobbet. Så, när man gör en sammanfattning, då måste man tänka, vilken information är viktig? Vilken information är viktig? Vilken information måste jag ha för att, ja, för att man ska förstå texten? Det viktiga i texten. Den viktiga informationen. Så, vad är viktigt här? Ja, först kan vi säga att Erik går från jobbet. Ja, det är viktigt. För det visar vad han gör. Vad handlar historien om? Jo, historien, texten börjar med att han går från jobbet. Så det här, det är viktigt. Det måste vi veta. Det regnar och blåser. Är det viktigt? Ja, kanske. Men vi väntar med det. Då ska vi se. Han har glömt sitt paraply. Så han går snabbt. Är det viktigt? Ja, inte speciellt viktigt. Vid en kiosk stannar han och köper en tidning. Är det viktigt att han köper en tidning? Nej. Nej, det tycker jag inte. Regnet gör att kläderna är genomblöta. Genomblöta kläder. Är det viktigt? Kanske.
Vi ska vänta med det. Då ska vi se. Det plaskar när han går i vattenpölarna. Plask, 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 plask. Är det viktigt? Nej, det tycker jag inte. Det är inte viktigt. Så vi ser där mycket information som inte är speciellt viktig. Imorgon ska jag inte glömma paraplyet, tänker han. Är det viktigt vad som händer imorgon? Nej, egentligen inte heller. Det är inte heller viktigt. När han kommer till sitt hus är dörren låst. Det är viktigt, eller hur? Dörren är låst. Han kommer till huset. Dörren är låst. Så vi ser, när han kommer till sitt hus är dörren låst. Det är viktigt. Han har glömt nycklarna på jobbet. Ja, dörren är låst. Han kan inte öppna dörren. Det är förstås också viktigt. Han har glömt nycklarna på jobbet. Det är viktigt. Långsamt går han tillbaka. Ja, förstås. Han måste gå och hämta nycklarna, förstås. Han måste gå och hämta nycklarna. Så det är också viktigt. Så han måste gå tillbaka till jobbet och hämta nycklarna. Och då kan vi tänka, är det ett problem att gå tillbaks till jobbet och hämta nycklarna? Är det ett problem? Ja, om det är fint väder, varmt och soligt, så tänker man, inga problem. En promenad tillbaka till jobbet, hämta nycklarna, inga problem. Men här, ja, det regnar och blåser. Så att gå tillbaka till jobbet, det är lite problem. Han är blöt, det regnar, blåser. Och då förstår vi att regnet är nog viktigt. Det är viktig information. Det regnar. Ja, blåser kanske. Men regnet är viktigt. Därför att då ser man att gå tillbaka till jobbet, det är lite problem. Blött och kallt. Så då ser vi att regnet är viktigt. Han har glömt sitt paraply. Är ju förstås också viktigt. Därför att om det regnar och inget paraply, då förstår vi att okej. Han blir blöt. Han blir blöt. Det är blöt och kall. Så då har vi den viktiga informationen. Han går från jobbet, det regnar och han har inget paraply. Så det kan vi säga. Och han kommer till sitt hus och dörren är låst. Han har glömt nycklarna och han måste gå tillbaka till jobbet och hämta nycklarna. Det är egentligen det viktiga som händer. Det är det viktiga. Att han stannar och köper en tidning. Det är inte viktigt för historien. Det är inte viktigt. Regnet gör att kläderna blir genomblöta. Ja, men det förstår vi. Om det regnar och jag har inget paraply, då förstår vi att han blir blöt. Så vi behöver inte säga det. Det förstår vi. Det plaskar när han går i vattenpölarna. Ja, det gör det. Men är det viktigt att berätta? Nej. Imorgon ska jag inte glömma paraplyet, tänker han. Är det viktigt? Nej, utan det är ju imorgon. Den här historien händer nu. Så vad han ska göra imorgon är inte viktigt för historien. Så, vi har den viktiga informationen. Då måste vi skriva. Vi måste skriva.
Och då måste vi tänka, hur gör vi meningarna? För vi kan inte bara ta de här meningarna och skriva. Utan nu ska vi ska ta den viktiga informationen och sammanfatta. Så, Erik går från jobbet, det regnar och han har glömt sitt paraply. Okej. Och då ser vi, när Erik går från jobbet regnar det och han har glömt sitt paraply. Så, här har vi en mening. En bisats, när Erik går från jobbet, det är en bisats. Regnar det, huvudsats. Han har glömt sitt paraply är också en huvudsats. Men det här är en mening. Sen kommer han hem. Han kommer hem. Han har glömt nycklarna och måste gå tillbaka. Och då kan vi säga... Hemma är dörren låst så han måste gå tillbaka till jobbet. Där han har glömt nycklarna. Så, när Erik går från jobbet regnade och han har glömt sitt paraply. Då förstår vi, han blir blöt, det regnar. Det förstår vi. Yes. Hemma, alltså han kommer hem. Hemma är dörren låst. Det är låst. Så han måste gå tillbaka till jobbet. Ah, okej, okay, han måste gå tillbaks. Varför? Jo, och jobbet är ju då en plats. Jobbet, och då har vi där. Där är också plats. Och där syftar till jobbet. Och det här blir då, det här blir en bisats. Gå tillbaks till jobbet, där, alltså jobbet, där han har glömt nycklarna. Då förstår vi att, ah, okej, okay. Varför måste han gå tillbaks till jobbet? Jo, jobbet, han har glömt nycklarna på jobbet, där han har glömt nycklarna. Jag hoppas att ni ser här, att ni ser texten. Så! Här har vi sammanfattningen. När Erik går från jobbet regnar det och han har glömt sitt paraply. Då förstår vi att han blir blöt när han går hem. Det regnar, inget paraply. Hemma är dörren låst. Så, dörren är låst. Så han måste gå tillbaka till jobbet. Varför måste han gå till jobbet? Jo, jobbet är där han har glömt nycklarna. Ah, han har glömt nycklarna på jobbet. Han måste gå tillbaka. Det är sammanfattningen. Och det här är två meningar. Okej, okay, det är huvudsatser och bisatser. Men det är bara två meningar. Om man jämför med det här som är mycket, mycket mer information. Men en sammanfattning ska vara bara viktig information, kort information. Tack för mig. Vi ses.